Eftersom jag jobbade över igår kunde jag gå en timme tidigare idag. Själva jobbet gick ganska bra. Känns som jag oftare blir frustrerad över mina kunder än över mitt sätt att hantera dem. Framgång med andra ord. På Emres lunchrast tog vi en promenad till Lindholmskajen. Han låtsades putta i mig i vattnet, vilket var kul. Undrar vad som hade varit värst, det iskalla vattnet eller allt skräp som flöt runt i det. Det är synd att Emre inte fick förlängd anställning, men han verkar inte så upprörd över det. Telefonsupport är kanske inte ett jobb han passar som och ärligt talat tror jag det gäller för mig med. Får komma ihåg att köpa en avskedspresent till honom. När jag slutade tog jag bussen till centralen där jag åkte med MTR till Malmö. Under resan käkade jag medhavda pannkakor, lyssnade på poddar och höll på med min brevkurs i teckning. Familjen mötte mig vid Malmö station och gick med mig till hotellet där vi skulle bo. Jag var rätt så trött så de flesta av oss låg mest och slappade de kvarvarande timmarna innan läggdags. Nästa dag åkte vi till Köpenhamn och hade en ovanligt trevlig resa. Det var fin utsikt från bron på vägen dit och vi hade mycket att prata om. Väl framme besökte jag och mamma Glyptoteket som hade väldigt fina konstverk och ett nasotek, alltså en samling med lösnäsor och lösöron som man satte på skadade byster under renässansen. Vi fikade på museets café med de andra. På Farao cigarrer med pappa köpte jag några Buddy Longway-album som blir en bra present åt mormor. Visserligen är det på danska, men det går nog att förstå. Danska verkar gilla att översätta saker. Jag pratade en stund med expediten om olika översättningar. Vi letade ganska länge efter en billig restaurang och till slut hittade vi en som låg i vad som verkade vara en ombyggd lägenhet. Fast fin var den. Jag hade övat på att äta med pinnar under dödtimmar på kontoret, men är fortfarande inte så bra. Men då räcker maten förstås längre. Att gå på toa var lite som att leta efter en gömd skatt. Man fick en nyckel som satt fast i en träplanka som låste upp en dörr som ledde till en trappa som ledde till ytterligare en dörr som i sin tur öppnade en tredje. Nej, det var ganska tråkigt att åka hem igen dock. Men det var fin utsikt från Hallandsåsen när vi stannade för att rasta. Jag får hoppas det blir kul på jobbet imorgon.